Det här är andan på biblioteket. Just nu kan inte vi träffas, men jag vill fixa er om någonting vi kan göra tillsammans hemma. Så jag har tagit med den här boken som heter Odla grönsaker inne, från frö till skörd. Och den är skriven av Bella Linde på lätt svenska. Så den är perfekt för dig som håller på att lära dig svenska eller håller på att lära dig att odla. Hoppas ni mår bra och att vi ses snart. Hej då!